Big Shields. No, yo me da pesis. Sorry. Dela. Habíamos ido a reposo. Här har du, vad heter den? Scar också. Ja, jag har redan, en... I en... Borde en bolt eller hunter, hunting. Kör hunting. Får du någon som blir... Åh, där var det. Vart? South, west, south. Han springer mot south. Säkert på något av de husen, jag vet inte. Han är där uppe, Ja, där, där uppe på berget. I hans kopp, ja där, där. Fan vad nära. Oh my god, han byggde exakt när jag gjorde det där. Går jag på köp snabbt. Lite många kvar nu. Fan. Jag håller på att försöka snipa bort. Jo, alla här, alla här, alla här. Nej, inga här. Bandage, yes. Det finns minikilt här om du vill ha. Ska vi bygga en bas eller? Ja, vi kan gå in med zonen först. Jag ska bara heala upp. Ska jag gå upp här i mitten? Bygga ett. Bygga ett horn. Oh shit, här bredvid mig. Hans kompis en gång. Fan vad nära. Bra, bra, bra. Om man pushar då sniper honom. Boom! Sugen. Oh my god, du är bäst. Jag försökte om vi hette det ta sniper killen, men han inte. Hur många kills fick du? Nej, jag fick 3 kills bara. Jag fick 6. Det var en bra match, det var en bra match. Ja. Jag sa ju det, vi skulle ju vinna. Okej, säg att jag rekordar.